Vissa människor vill göra ont. Andra vet inte om det. Så dina fiender kommer respektera dig. Och försvinna. De har försökt få dig och din vision att inte komma ut i livet. De vill inte att din dröm uppfylls. Men när du fortsätter och säger till dig själv: jag ska fortsätta oavsett vad. Jag ska vara stark. Jag ska göra det jag har mitt hjärta. Och du blir arg. Du är inte vaken först. 100%. Så den ilskan är viktig och bra. För du måste transformera den som en maskin. Som en motor. Som bara kör på varje gång fienden slår dig. Och försöker få dig i en fälla. Då kommer du tillbaks varje gång. För kriget är redan vunnet. Du måste ha tro. Och tro kommer flytta berg. Alla som försöker stoppa dig, som är avundsjuka, på dig, de är inte lika medvetna, vakna som dig. Alla som försöker hugga ner dig, de kanske har mer pengar, mer status när du börjar, över dig. Men på den spirituella nivån, så alla som försöker förminska dig och ta ner din själ och få dig att inte tro på dig själv och manipulera situationer för att få dig att falla. Att inte tro på dig själv. Att få dig att stoppa, sluta pressa. Alla som gör det är redan mindre än dig. Du vet om det är sanningen eller inte. Du vet att du har människor som gör det här. Och det finns ingen anledning. Och den enda anledningen är avundsjuka. Ego. Så det spelar ingen roll om de har bättre bil än dig. Bättre hus. Och de försöker hugga ner dig. Istället för dem är rädda för din potential. Och det du gör. Och det är Gud satt i ditt hjärta. Alla som försöker få ner dig är under dig. Det jag säger till dig, att även när du är på botten och människor gör det som mest när du är där, tänk vad det säger om din potential. Tänk vad de ser i sina ögon. Varför de gör det här. För då kan det väldigt svårt för dig. Men samtidigt borde det inspirera dig massivt. Ingen känner att de ska göra så. Om någon redan är där nere. Det betyder att du är något starkt, något stort. Och du ser inte på det sättet. Men de ser det. De ser din potential och de gillar det inte. Och de försöker gå emot dig. De ser din potential. För något du inte ens vet. Du är inte ens medveten om dig själv. Och Gud vet deras hjärta. Han vet ditt hjärta. Han vet deras hjärta. Han ser varje gång när du har varit omkring fiender som har försökt skada dig. Och haft avundsjuka och onda tankar. Så han ser det de försökte göra med dig. Och utnyttja. Som det är Gud.
som gör det här eller varför det händer. Människor kan inte förstå allting. Men vi som människor går efter ett program via en data, eller låter andra tänka för dem, eller tänker för sig själva. Jag kommer inte stoppa. Vi kommer aldrig stoppa. Vi kommer köra ännu hårdare. Och det finns inget att göra för att stoppa oss. För vi är ostoppbara. Så om ni är med på resan, om ni supportar, gillar videon, om ni vill, ge en like. Eller kolla utan att gilla. Eller gilla så vi kan fortsätta och bygga upp något här. För det här är seriös skit. Så oavsett vad folk säger, så kommer jag bli framgångsrik. Och de som försöker förminska dig, eller stoppa dig, eller få dig tillbaks, alla som försökte gå mot dig, diskriminera dig, alla som hade på sitt hjärta, de kan vara framgångsrika till att förstöra lite av ditt utvecklande. Jag kollar dem i ögonen nu. Varför du känner så är för jag är bättre än dig på allting. Och jag menar det från mitt hjärta, från Gud. Och jag skiter i om det låter arrogant, och jag vill inte få ner dig. Och du kommer inte lyckas. Du kommer misslyckas om och om och om och om igen tills du lär dig en läxa. Du har inte onda tankar och avundsjuka mot folk som inte gör något dåligt. Så du är hotad av oss på grund av någon anledning. Och du vill inte att vi lyckas och vill att vi ska misslyckas. Du är förblindad av hat. Transformera den haten till energi. Du kollar och visar inte kärlek. Försöker få oss ur vägen. Och vad du än gör för, vad du än gör som är dåligt, om världen hade sett det ni gör, de här patetiska små spelen, och det finns hopp för er tills ni har tagit bort det där negativa från er. Vi alla gör misstag. Men om du är en person som försöker staka, förstöra, hata någon som försöker göra något bra, så har du dåligt självförtroende. Fokusera din energi och kraft på att göra bättre. Jag hoppas att hatarna vaknar upp och kommer till insikt och hittar något som får deras liv att vara meningsfullt. Sök Gud och sluta följa och staka och vara helt inne i någon du inte gillar. Och försöka få oss att inte vinna. Vi har redan vunnit. Och det finns inget du kan göra. För vi har redan vunnit. Amen. Kolla och se. För det bordet du försökte stjäla ifrån,
kommer stå fyllt med mat framför ditt ansikte. Så det där hat, avundsjuka, egoballongen, det där som de känner, det kommer bli konsekvenser. Även om inget dåligt händer, din plan kommer inte hända. Du kommer se mig vinna, du kommer se de utvalda vinna på den här kanalen och andra kanaler. Vi är Stålmannen. Vi är supermänskliga. Och de har sett det hända. Det är därför ni hatar. Du kan göra detsamma, men jag kan inte göra det för dig. Men du kan inte stoppa oss. De kan inte tro att vi kommer vinna oavsett vad. Men vi kommer vinna. Och vi kommer göra er till troende. Och det är så det är. Vi vet vilka vi är. Och Gud står med oss. Och renhet. Rena känslor. Och vi kommer alltid vinna. För vi har hjärtat. Vi har Gud inom oss. Så alla utvalda, ni kommer vinna. De har ingen chans. Du har gått igenom många mörka strider, jobbiga beslut. Fortsätt på din väg. Fortsätt göra din grej. Och låt inte rädsla stoppa dig. Rädd för att göra någon arg, besviken. Ta bort allt det som folk tänker. Och lär dig ta beslut med Gud. Och det kommer leda dig till dig själv, din grej. Och även när det är svårt och hungrigt och det du kommer gå igenom. Det kommer hjälpa dig att få mer, att ge värde till världen. Ditt arbete, ditt jobb. Låt ingen prata bort dig. Du kan ta vishet från andra, men andras åsikter spelar ingen roll om det inte är bra åsikter. Gud satt dig här med din kraft, med dina mål, med dina drömmar, med det du känner inuti dig själv, satt han dig här till att ge något till världen och gör något. Så fortsätt. Om ni vill, supporta kanalen, gilla, supporta. Så bygger vi upp något. På svenska, det kommer videos på engelska också. Sverige, det är bara 10 miljoner. Vi går internationellt snart. Så stoppa inte. Jag gör bara det jag gör. Och om ni vill visa kärlek, då får ni visa det. Om ni inte vill visa det, då behöver ni inte visa det. Men vi fortsätter och vi grindar och vi kämpar på. Och låt inte dem stoppa dig. Och det du har här inne. Fortsätt fram.